Man kanske funderar varför inte jag kört när sen 2017 och jag är största orsaken. Så köpte jag sambon en tomt till Laasmuotovaket Venetsia-drift 2017. Grundtanken var att först så var inte vi riktigt intresserade av att bygga någonting själv, så vi tänkte först att vi skulle köpa en nyckeln i hand, men jag sparade ur helt gärna dit, så jag slutade med att vi beslutade att vi ska försöka göra så mycket som möjligt själv, och det lyckas vi helt bra med nu. Vi vill alltid laga ett stockhus just för att vi ville ha ett hus som andas och halsfriskt. Det har varit nästan 170 kvadrat hus och garage så vart vanlig spira på 80 kvadrat. Det är ju nog allt för lill om man ju hoxar ej, men jag konstaterar att det är inte lika kul att bygga hus som att bygga driftingbil. Så om ni har sett några bilder jag ser glad ut från bygget, så är nog bara över till när jag har tvingat mig. Eller det finns faktiskt en bild och jag är glad på bygget genuint. Och jag har garaget varit färdig förra hösten. Om man ska laga allting själv från början till slut så det tar sin tid. Så på 2 år och 4 månader så hade vi så långt så jag riktigt började bo här. Du kan ju fast visa hur det ser ut. Ja. Ja, fast om man byggde hus så har det inte varit helt dött överallt. Utan vi är ju, till exempel har vi ju fungerat som officiell Sestino-importör här i landet sedan 2016. Och 2018 så tänkte jag att jag skulle prova 2-klassen en tävling. Så jag får köra första tävlingen i Åbo och råkade till vinna i misstag. Så då slutade med att jag kört hela serien och slutade på andra plats i serien. 2018 i samband med Jakobsdagar i Jakobstad så ordnade vi ett evenemang som vi kallar för JD-drift. Och det var egentligen en uppvisningstävling i Jakobstad centrum. Hela evenemanget ordnade vi med Sebastian Sundfors och Niko Mättälä. Och vi 3 bröder, jag, Tuffi, Tom och Rolli fungerar som domare då i tävlingen och tänkte att vi vill testa på det. Det ser hur är. Vilket resulterar i att 2019 så var jag domare på 3 tävlingar, Rolli var på 2 och slutligen Venetsia drift 2019 så var vi alla 3 bröder domare på nytt. Och under 2020 så fick vi möjligheten till att vara domare på 2 sista FM-deltävlingar. 2019 i samband med Drift Madness i Lapu så ordnade vi med projekt Liv en dag därför att några pojkar fick komma och åka med driftingbil. 2019 och 2020 ordnade vi en egen trackday på Lapua bana och där man fick testa på både drifting och lite bankörning det som vi ville. Och det var också väldigt omtyckt tydligen. Trots att det finns en hel del evenemang där man kan drift idag. Ja, nu är vi halndat och vi har alla tider hade Nissan så länge vi kört med här och det här senaste tiden så vi har haft Amazon och så länge jag har kört med och så vi hade Jaro serva. Ja, vi tänkte att vi ska visa lite vad vi hade för utrymmet jag var i förr och det här lite vad jag kommer till var till istället
Ja. Men vi går in och skådar hur det ser ut där vi morrar på. Ja. I har vi då det här rutor i så har vi skruvat. Ja, göra det här. Förra Nissan var det byggd helt och hållet egentligen. Förutom motorn och Ja, det är lådan så förstås. fin lir förstås. Vi är på några renare ställ. Tror det eller ej. Det finns renare än det här. Och så där, ja, vi hade Amazonia det här sista året egentligen. Som så länge har varit servande lite och det här. Milla här var vi kört i fjol med. Så. Och jag har vet ett litet projekt på gång och som nästan är färdig. Ja, nästan. Hon skulle berätta lite om det här Amazonia, varför vad det här är tanken med han och Ja, alltså tanken är ju att det här lämnar ju nog på pension egentligen. Tekniken kommer vi till använda i nybilen och det här får se hur det var med den här karossen. Kanske finns någon som är intresserad av till fortsätta med som höntsabilarna. Men tekniken var flytta och fortsätter vi med i Tommys nybil. Så det här karossen är egentligen olaglig nu för tiden. Det kör tävling med. varför heter det? Det är nog helt enkelt för mig att omlaga här ju framvagn, bakvagn, brandvägg, flöta och en hel massa som inte stämmer överens med mig med det här nyregler. Så då Nissan vart skrotat i det och så då konstaterar vi nog att inte var det laga några nya bilar igen. Så det är ju mörkt med ser och kallt och rokoställt. Men vi har ju dieselkanon till det så vi kan ju lägga igång det så han kan vara här. Och se hur mysigt det är till vara på och ge. Har på det en stund så nu om en tid så är det nog på plus ungefär. Ja. Ja, just det. Rajp i dörren. Ja, och så vädrar man ut och så börjar man på nytt från noll. Ja, som ni förstår så inte torkar man länge så det håller på med de omständigheter som vi hade inte så då vi började bygga så var ju nog viktigast för mig att få ett garage som var bra belysning och mycket arbetsytorna och så man kan laga en bättre bil nästa gång för man bör ju nog se det bil man ska laga och kunna röra utan att förfrys händer och så att man ska arbeta med. Ja, tanken hade ju varit rej sen tidigare att vi skulle bygga nya bil. Men för det här var ju som helt slut egentligen av det karossen. Gamla Nissan-karossen. Ja, jag har ju tänkt hur som helst att jag skulle gå i pension till det bakat 70 men jag köpte sig själv här i karossen i Tallinn så. Ja, egentligen det finns ju på Neso Motorsports Facebook-sida finns en hel film från då vi flyttade över tekniken från att de skrotade Nissan till att de Volvo Amazon tillfälligt för att de har någonting att köra med.
ja, att vi börjar fundera på vad vi ska ha bygg för bil till näst, så egentligen det som vi skådade på så var ju typ av hjulupphängning och det här vilken typ av hjulupphängning vi kommer till få till funk som vi vill, och för att kunna använda teknikpaketet vi har och som vi har ju klart från första början att här ska vi fortsätta med. Ja, vi börjar Toyota 2JZ och Mid-Valley växellådor. Ja, vi börjar inte, bara för att vi lagar nya bil så börjar vi ju inte byta allting bara för att vi byter, utan vi vill ju ändra det som inte funkar, som till exempel i har vi aldrig några vänjer med i Nissans varken fram- eller bakvagn. Nej, det är ju en kompromiss, konstaterar vi från början till slut. Man hamnar som att bli på någonting för att få någonting. Så då satt vi och forskade lite i olika chassina och konstaterade att det chassi som vi tycker att verkar vettigast till bygg på, så sitter en Mazda RX-8 kaross på. Jag vet inte om det är rätt eller fel på något sätt, men här vi konstaterar att här är vi väl bygg ifrån enligt vad vi nu tycker att vi har lärt oss. Ja, alltså i september 2019 så hittade vi en Mazda RX-8 kaross i Sverige, en som hade fått i byte från Norge av någon som hade importerat från Japan, och det var väl då i Norge som de har varit tömd helt karossen, så det var som tomhylls och försöka lagarna störtbåga i och det här. Så egentligen så köper vi som en tom kaross som inte behöver börja plocka en massa skräp ur. Ja, vi har tänkt nu då börja släppa lite film om vad vi håller på med, för vi är egentligen helt värdelös på det. Enda vi hade egentligen var Lentos film som hjälpt oss med I och för sig när man ser på det här materialet första avsnittet så är det nog ganska värdelös ännu på det. Ja, vi är lika värdelös, men vi släpper något som är värdelös nu. Vi försöker åtminstone, vi har inte försökt för det heller. Ja, så nu är tanken att vi ska film själv och klipp själv med lite hjälp av Lentos films då, för att de har så mycket arbete så de har inte möjlighet att göra det. Så vi kommer till laga till det simpel vlogg så vi följer med bilbyggare och det här. Ja, och så om man ska ha en YouTube-serie och vara en riktigt stor influencer så då måste man ju nästan ha ett eget soundtrack. Så nu har vi anlitat Black Lake Productions till att laga ett helt soundtrack åt just det här YouTube-serien var. Så nu ska vi få höra på här och se hur vart.